Här kommer vi till en hiss. Nu är det någon som använder den. Så här ser det ut. Lite så klottigt. Klistermärken. Otis. Ja, det var någon som använde hissen. Tyckte du hittade? Ja, jag tycker på det. Det är Otis. Filmade du? Ja. Ser lite så klottigt så. Och så klistermärken på dörren. Så ser det ut. Jo, kan du öppna den? Ja, vi hoppar upp till nian. Ja. Det är Dackegårdens hiss här i Lund. Gå fort. Men gå inte mjukt den här hissen. Utan, men det finns hissar som går mjuka. Kastanjegatan 1A. Besiktningslappen. Där. Så ser det ut här. Jättebra utsikt här. För fönstret ligger så högt upp. Finns det en tionde våning också när det är privat hissen? Nej. Det är maskinrummet som är högst upp. Och några vägar. Ta en cambio först. Så ser det ut. Ritat i den och så. Då åker vi ner till B. Japp. Och den sliter också. Jag brukar sitta, ja, här sitter affischer för småmansklubben. Ja. Vi får se. Fokus. Där. Står det. Så. Det är en traction hiss för att den går, för att den har motvikt, den här hissen. Har den gått långsammare annars? Ja. Så snabbt går inte idealhissar. Så. Då så. Är vi klara? Dackegården. Dit går den också ner till källaren. Jag kan gå ut. Nu ska man se om man gör så här. Så. Så där. Och så bara se utsidan här.